真的动都很小心的。这样子的照片是吧？So, yes, the wall, but then I saw just opening the menu. Ha, ha, ha.Ja, det kan ju väl inte ha sagt emot. Då ska jag göra samma sak med ett föremål du tar av mig. Dra det 2-3 gånger i backen och så kasta iväg till en bit. Det ska vara med oss i datorn. Det är inte så mycket där. Det är farligt. Kom, går vi till Matt.